Tidigt på våren kan det vara svårt att lita helt på utomhustemperaturen. Vissa grönsaker är väldigt känsliga för kyla och kan hämmas ordentligt i tillväxten om det blir närmare frost. Här planterar jag ut squash och täcker de små plantorna med minidrivhus som jag gjort av gamla godislådor i plast. Jag har borrat lufthål i lådans botten och det är viktigt för annars kan det bli för varmt i lådan och då skadas plantan av värmen istället för av kylan. Istället för godislådor kan avklippta petflaskor och minitippis av plastpåsar och annat användas.